Köpenhamn, Albin Svensson, Ängelholm, Felix Fredriksson, Kungsbacka, Nikolaj Holmgård, Köpenhamn och Corey Mahaffey, Köpenhamn. Bra start på Danmark i mitten, där dubbelstart, Henke Holmstedt på inne. Jag vet att Henke vill ha första sträckan på Johan Wille, första kurvan. Det går bra! Vi har dansk i toppen, Silkesmot, flyger där, vid baksida, Birmärger. Det är 2-3-2, Lasse Larsen!